Idag har jag varit i skolan. Oj, ful min. Ja. Och så har jag teoretisk idrott. Eller vad säger du, Malin? Ja. Vara teoretisk idrott är det ändå. Fan, du skelar. Jag har inte fått några glasögon idag. Det här är första gången vi videobloggar. Därför är vi lite dåliga. Men det kommer ett inlägg ikväll. Ja, nu är vi fulla och goa. Ja, smal. Så kan ni inte göra med ett ansikte. Vad tycker du om min nya sjal? Vi bloggar ner och sätter den här.